Tänker du på något sätt utnyttja den dagen till här? Ja, säger jag bara att det är fälligt så. Det är rätt så obehagligt, det blev så hårt. Så tänkte jag, ikväll skulle vi åka ner till Airedale. Det är inte så bra om det blev så för mycket. Ja, du är en sån, ja. Hur vi hittar något ord som passar dig. Hur många har du sett bockat barn? Vilket är mest på listan? Vad är det som du skulle vilja höra? Ja.